Löser de faktiskt ganska fint, men... Ja. Nu har du läge. Väldigt... Nu kommer Gustav... Ja, nu kan det vara mål här. Friläge här. Ja, där kommer här är han säker. Ja, det är han säker själv. Han är jättebra där. Jättebra. Ganska slarvigt av Västanfors egentligen. Det, men jättebra gjort av Jakob att titta upp och hitta. Ja. Om det nu var så, ja. Den andra, och det där är... Oj, vilken räddning! Det där är en dubbelräddning. Förlåt. Oj, en variant där. Ja, vad snyggt. Bra målvakt. Bra räddning. Nu då ska vi se. Eriksson. Och där då? Och stolpen. Nej, men snälla någon. Oj, oj, oj. Och den går. Nej, men. Ja, det är nära nu, Ola. Nej, men vad är det här? Han ligger. Nej, men snälla någon. Vad händer? Det var värst. Bort. Fin passning. Bra fart i bolltempo, ja, det... nu. Det är i bolltempot. Han åker bra, Gustav. Bra Baltic här. Och det är åh, vad snyggt! Ottosson! Oj, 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 vilket snyggt bandymål. Vilket fint bandymål. Ja, det här är ju årets mål. Ja, det faktiskt. Och Gustav gör det fantastiskt på. Det är salta balkar. Åh, fin boll. Vilken... Och det är en jättebra åkning. Ja, det är Gustav Jansson igen. Ja, jättefin boll. Det där är... Ja. Nej, det är Andreas Eriksson som har slått som här flippassen. Ja, och du ser när det är längd på bollen här och de plockar ner. Gustav Jansson är fantastiskt bra, ja, där jag uppe. Jag tror faktiskt att det är på det här viset. Vi ser om det kommer ett litet lyft här kanske. Har vi ett lyft till, ja. Jättebra lyft. Där kommer Gustav Jansson igen. Som ser het ut, Ola. Ja! Han gör mål. Ja! Ja. Han gör sitt tredje där. Han är fantastiskt bra där uppe, Gustav. Mycket bra gjort. Gustav Jansson alltså som gör sitt tredje mål för... Ja. Och vilken passning. Vilket fan. Oj, vilken räddning. Oj. Ja, det där är, men vilket ofta blir mål på den. Jag ser det, ser härifrån. Den här är öppet, va? Ja, Gustav har bra. Ja, vilken mål. Jakob. Andreas Eriksson. Ja, jättebra. Och där är den i. Fantastiskt fin. Efter en jättefin boll av. Men hur murar Västanfors där? Ja, de skulle behöva ett mål. Ja, här. Ja, skulle han kan skjuta där. Och det gör han. Nej, Jocke gör det bra. Jocke gör en fantastisk. Nej. Vi kan ta väldigt fina och vettiga beslut idag, Andreas Eriksson. Jättefin passning från Jakob igen. Kan han göra sitt fjärde? Jajamän, och det är Jakob igen. Vilket fantastiskt fin assist. Ja. Gustav ligger bra där uppe, vad roligt. Väldigt långt ut där, men så det kanske var variant. Och Andersson. Det har vi där, ja. Och den är Ottosson gör mål. Ja, det här var en innovad variant. Ja, det är Lövendahl, tränaren i båt. Jag tar inte med. Så vi gör någonting, vi pushar, vi går upp högt och trycker. Så jag tycker det. När man väl har en timeout kan man ju ta den. Oj, oj, vad snygg nu då! Ja, jätteroligt för honom. Ja, jättefint. Synd om Jocke, men väldigt fint, ja, väldigt fint bandymål. Nej, han är inte riktigt Jakob där. Så där. Ja, då tackar vi för oss, Ola. En match, ja. Avslutar 7-1 Baltic.